Där är vi imorgon och som det ser ut nu så är du som är kapten i Djurgården. Hur känns det att vara härförare i Djurgården inför derbyt? Ja, men såklart en väldigt inspirerande uppgift. Vi känns som att vi kommer väl förberedda till den här matchen och vi är ute efter en riktigt bra insats och hämtar 3 poäng. Betydelsen för 3 poäng nu och vinna ett derby, känns det som att nu jäklar är det dags eller? Ja, men det tycker jag absolut. Vi har gjort helt okej prestationer de senaste matcherna utan att få med oss poäng. Framförallt den här i Göteborg kändes det surt att vi inte lyckades vinna. Så att få revanschera sig i ett derby, det är en fantastisk möjlighet för oss. Så det gäller att vi går ut, spelar vårt spel och bara ser möjligheterna och vinna matchen. Det ser ut att bli lite förändringar i startelvan. Även om du kanske inte vill avslöja vilka som kommer att spela. Men hur är känslan att det blir så många förändringar? Ja, om det nu blir det så menar, det är ingenting vi kan fundera så mycket på, utan de spelare som eventuellt skulle komma in i en start eller vad de är väl förberedda, det är möjlighet för dem att visa upp sig och verkligen, jag tror att alla som har varit utanför laget och kommer in i laget är högmotiverade för att hjälpa till att göra en riktigt bra insats. Den här tränarcirkusen som har varit i AIK, är det någonting som gagnar Djurgården tror du? Nej, det är ingenting vi har funderat på överhuvudtaget, det tror jag inte. Inte någon i Djurgården har lagt någon som helst energi på det. Vi tror att det som kommer att göra den här matchen imorgon är en riktigt bra prestation från vår egen sida. Den som tränar, någonting som vi lägger på.